Hej, hej! Vi ska räkna ut 457 minus 123. Vi börjar med att titta på hundratalen. Vi har 4 hundratal i 457. Vi har 1 hundratal i 123. Då börjar vi med att räkna 400 minus 100. Och det är ju 300. Sen tittar vi på tiotalen. Vi har 5 tiotal i 457 och vi har 2 tiotal i 123. Så vi räknar 50 minus 20. Och det är ju 30. Sen tittar vi på entalen. Vi har 7 ental i 457 och 3 ental i 123. Då räknar vi 7 minus 3. Och det är ju 4. Nu har vi alltså skrivit om 457 minus 123 till 300 plus 30 plus 4. Och någon kanske tycker att det är lite konstigt att det blir plus i mellanledet, men jag ska strax förklara varför. Men nu kan vi tänka då 300 plus 30 plus 4. Och det är ju då 334 förstås. Vi kan se det här lite tydligare om vi tänker oss att vi har pengar. 400 minus 100. Ja, då har vi ju 300 kvar. Sen tittar vi på tiorna. 5, 10. Och vi ska ta bort 20. 50 minus 20. Ja, då har vi ju 30 kvar. Alltså plus 30. Ja, och så har vi då enkronorna kvar. 7 minus 3. Och det är ju 4 kvar. Alltså plus 4. Och det är jättelätt att räkna. 300 plus 30 plus 4, det är ju 334. Hej då!